Nej. Alltså inte, du hade en väldigt stökig natt. Du var ute och gick i sömnen hela tiden. Ja, så jag drömmer så konstigt nu för tiden. Så i natt så drömde jag att det var inbrott på biblioteket. Och när jag kom dit så var det verkligen det. Visst, pappa, jag tror att jag har blivit synsk. Syden, sånt kan man inte tro på. Det är bara slump allting. Precis det här tänkte jag att du skulle säga. Jag känner det liksom på mig. Alltså jag tror att jag kan se in i framtiden. Men du vet ju att sånt inte stämmer. Det är som med horoskopen och det. De som tror på det, de kommer ju bara ihåg det som stämmer liksom. Åh, herregud vad obehagligt. Precis det här kunde jag också förutspå att du skulle säga det. Ja, men Sally, det beror ju faktiskt på att du känner mig, vet vad jag har för åsikt i den här frågan. Klart att du kan förutspå vad jag ska säga då. Ja.